am dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the snowballs pop on and sleigh pop on, to hear sleigh bells in the snow. Jag drömmer om en jul hemma där det inte är så jävla varmt, där man inte kan simma i Atlanten på juldagen, och där det är ganska kallt. God jul till Halmstad, hela vägen från Salvador. Vi hoppas ni har det ganska skönt och fint där i Halmstad och inte alls så jävla varmt.